Ett dramatiskt kvinnoöde väntar oss ikväll klockan 9. Hör och se då den verkliga historien om Eva Peron, spelad av ingen mindre än Madonna. Ja, mycket musik väntar i filmen Evita och mycket musik väntar nu hos Lasse Kronér i Bingolotto. Och dessutom kan det bli just du som i sommar får guppa omkring i en riktig lyxbåt. Den sista bokstaven i båtjakten kommer nämligen att avslöjas strax.